är artist, sångare och jag jobbar som ridlärare. Men min diagnos också som jag tänker på, det är det här att man blir väldigt överväldigad. Så man kan inte se början och slut. Och det är alltså Magnus här då. Bland annat så har jag en så kallad anpassad anställning på en ridskola. Och då har jag någonting som kallas för SIUS-konsulent. Och det här är genom Arbetsförmedlingen. Nej. Det sa min mamma alltid att jag inte kunde vara tyst. Antingen så pratade jag eller så ljöd jag. Alltså hade ljud för mig. Hästarna blev min räddning när jag var i början av tonåren. Då hittade jag någonting som jag liksom kunde arbeta med och att jag också hade någonting att ägna mig åt. Sen så går jag till någonting som artist då, så går jag till någonting som heter MISA. Och MISA är ett privat företag där jag har gått länge. Och där, jag har liksom delat upp det så här så att det inte ska bli rörigt. Så att MISA har bara hand om artistsidan och SIUS, Arbetsförmedlingen, har bara hand om hästsidan. Tjena Magnus! Magnus börjar ofta med att skriva upp vad han har för en lista helt enkelt på olika arbetsuppgifter eller grejer som är viktigt. Så det här är mitt lilla huvud just nu. En hel del av våra deltagare avger ju sken att de är väldigt kapabla i det de gör. Sample Station heter hans, just det. Och det är de, det beror på vad man tittar på. Magnus som countertenor är ju fenomenal. Liksom. Så de flesta undrar varför är inte han liksom stjärna. Men han saknar ju andra bitar som gör att han inte kommer dit. Men om du svarar henne, om du tittar på en tid Ja. så du kan ge återkopplat till henne att när ni skulle kunna ses igen. Så att du Men får... då svarar jag att hej Helene. Han har inte den på-knappen som vi har. Ska vi se vilken ordning vi ska ta det i då? Vi vet att vi måste, för annars så betalar vi inte räkningar så blir vi vräkta eller någonting. Det vet Magnus också, men han har inte den motivationen. Det är på något sätt som han är... Går han och lägger sig och drar täcke över huvudet så tror han att det inte händer. Att det försvinner. Helene och hemsidan är väl jätteviktig, så den kör vi ett A på. Ja. Nöjestorg, stage Det på. är mindre viktigt, fast det är ju viktigt att man får med det. Men... B då? Ja, B. Vad ska vi säga om repetitören? Det blir också svara på dem. B. En del av det här diagnosen som Magnus har, ADHD, innebär ju också att man får inte ordning på kaoset. Och där har vi genom det här projektet skaffat oss kunskaper om att kunna stödja personer som har de svårigheterna att få ordning på kaoset. Upplevelsen utav kaoset hos Magnus kan vi sortera ut när vi träffas. Just det, precis. Jag har så svårt att... Om det kommer en fågel med. Jag har gjort en skiva, Icke att förglömma, i mitt hjärta. Skulle du då ge den ro att våga närma sig? Och sen har jag också någonting då som kallas för boendestöd. Egentligen är det där helt perfekt, för det är precis så här som det är. Och det är ju så här att har jag inte ordning på sakerna här, eller vad man ska säga, då... Det är ju en ganska liten... Har jag inte ordning inne i huvudet heller. Och då klarar jag inte av att liksom jobba. Det är ju faktiskt så, helt enkelt. Det är ju inte jättelätt liksom att hitta saker, men... Och sen blir man så här stirrig. Ska vi se, lugn och fin nu, Magnus. Nu tittar vi här. Jag tror inte att man bara kan jobba med arbetsbiten
isolerat eller boendestödsbit isolerat. Jag tror att du måste ha ditt privata liv att funka. Du måste kunna ha rena kläder att sätta på. Du måste ha mat i kylen. Du måste ha... Allting måste gå i lås. Du måste se helheten. Ja! Nej, fan. Nej. Sen så går jag till någonting som heter ADHD-mottagningen. Först och främst handlar det om bra bemötande och sen att lyssna och ta in det man lyssnar på allvar. Nej men här! Oh! Mm. Om alla mina såna här, jag kallar det nätverkskontakter, alltså MISA och boendestödet som är jätteviktigt och ADHD-mottagningen och SIUS-konsulenten, om de skulle försvinna av någon anledning, alltså egentligen kan jag säga att det skulle räcka med att en försvann utav dem. För de har liksom så olika viktiga grejer. Det skulle vara, jag kan inte ens tänka, jag vill inte tänka vad det, för det blir jag väldigt, för det skulle inte gå. Så är det. Hans bo är byggt av sammet, det är mjukt och det är tryggt. Där inne blåser vinden, värme på hans rygg. Om det kom en fågel och slog sig ner, ja, om det kom en fågel